kvinnan här då, som är alldeles för intelligent för att jobba på Samhall. De upplever det vara en hotbild, personalen, inte jag, personalen. Nej, men vad bra, va? Vi är 15 sekunder in i den här jävla videon. Jag blir fan redan vrida nacken av mig själv. Samhall är ju anpassat för oss som är lite galen i pannkakan och inte har alla verktyg. För jag har inte ett enda verktyg rätt i verktygslådan. Va? Hade haft äggstockar så hade jag kvävt mig själv med dem nu. Vad pratar du om? Du lider av mytomani där. Så skulle du kanske behöva en lobotomering så kanske kan tala sanning någon gång. Hej och välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Idag, förstår ni, så ska vi reagera på TikTok. Eller rättare sagt, en kvinna på TikTok. TikTok-likes är det mest sinnessjuka jag någonsin har bevittnat. Det är IQ-befriade bråk, men det finns också mytomaner i de här livesen. Kvinnan vi ska prata om idag sitter i de här TikTok-livesen och har väl befunnit sig på TikTok under en ganska lång tid. Jag fick skicka till mig om henne för drygt ett år sedan och då kom det enormt mycket. Sen har det varit sporadiskt och sen så har det kommit i vågor igen. Och för drygt två veckor sedan så fick jag enormt mycket in i mina DMs igen. Så för en gång skulle så satt jag mig ner och tittade på alla de här klippen och de här konversationerna jag har fått skicka till mig. Och herregud! Att människor ens köper hälften av det den här kvinnan säger, det är för mig en gåta. Det är såna efterblivna och hjärndöda historier som den här kvinnan drar. Och ja, människor köper det och sväljer det. Många i alla fall, inte alla, men många. Så jag tänker att vi tillsammans ska titta på några klipp med den här kvinnan, så ni själva får höra hur hjärndött det låter när hon pratar och dessa historier hon drar. Jag är definitivt inte först ut med att prata om den här kvinnan, utan det finns två kvinnor på TikTok, eller i de här TikTok-livesen, som heter Satanist-Saga och Veronica. Dessa två kvinnor brukar lyfta upp bedragare framförallt, sådana som lurar till sig pengar och påverkar människor i stor utsträckning. Så är det så att ni vill se dem så kommer jag lägga en länk till deras konton i beskrivningen. Kvinnan vi ska prata om idag heter Kimberly, och Kimberly är en kvinna som ofta höjer sig själv till skyarna och egentligen pratar ner alla andra. Hon ser sig själv titta på en pedestal och vill bara ha saker, för att allt med henne kretsar kring pengar, ingenting annat. Och i och med att allt kretsar kring pengar när det kommer till Kimberly, så brukar hon ju då i de här TikTok-livesen dra helt bizarra historier som det inte finns någon logik i, det finns ingen röd tråd och det är inte ens realistiskt. Även om Kimberly inte brukar gå ut och säga rakt ut att hon behöver pengar, så gör hon det lite undermedvetet, där hon väljer att spela på människors känslor, för vi är människor och vi brukar agera på känslor. Kimberly har även en dotter. Vi kommer inte prata så mycket om henne, för jag vill inte det av den enkla anledningen. Och den enda gången vi kommer prata om det, det är i så fall om jag vill ge någon typ av kontext för att ni ska förstå hela bilden. Och det är just det jag gör nu. Och hon brukar använda sin dotter när det kommer till pengar. För att den här dottern lider av olika åkommor. Och det är någonting som Kimberly väljer att använda. Under de här TikTok-livesen så brukar Kimberly berätta helt bizarra historier som, ja, det har exploderat en bil inne i vardagsrummet, eller att toaletten har gått ut av sig själv och nu behöver hon köpa en ny rätt från ingenstans. Även om det inte är så hon har sagt ordagrant, så är det för att ni ska förstå hur bizarra de här historierna är hon drar. Hon säger sig få fakturer från sjukhus, hon säger sig att hon inte får bo på sjukhuset med sitt sjuka barn, utan hon behöver bo på ett hotell. Hon säger sig behöva betala för alla resor. Det är väldigt märkliga historier. Och även om allt inte går att bara motbevisa rätt av, så är det inte det som är poängen, utan det är för att man ska få höra, ni ska få höra hur sinnessjukt det här är. Jag började titta på ett klipp och det var sinnessjukt, så jag hörde om det till en kompis och frågade om han då kunde gå igenom de här klippen och liksom. För det är pauser, ibland så sägs det saker som inte har med saken att göra, hon pratar om sitt barn och så vidare. Så jag fick hjälp att bara klippa det här för att inte jag ska ha sett allt nu när vi gör det här tillsammans. Det är klippt i dessa videos, men det är inte så att det är omkastat på något sätt för att kontexten ska bli helt annorlunda, utan det som är borttaget är när hon pratar om sitt barn, eller då hon är helt tyst, eller pratar om något annat som inte en jävel bryr sig om. Så, håll i hatten, ta något trevligt att dricka, jag kör på en San Citro. Nu åker vi. Klippet vi ska börja titta på är för drygt en månad sen, men det är för att ni ska förstå vad det här är för människa. Och hur jävla hjärndött det är i alla historier hon drar. Rädd för rättssystemet. Jobbar du på Samhall? Nej, jag får ingen jobb på Samhall för att jag är för intelligent, tyvärr.
önskar att jag hade fått jobba på Samhall, men jag får inte. Nej, men vad bra, va? Vi är 15 sekunder in i den här jävla videon. Jag vill fan redan vrida nacken av mig själv. Hon, där, kvinnan här då, som sitter här, som drar lögner fan från arslet. Hon menar att hon får inte jobb någonstans för att hon är för intelligent. Det är en kommentar som liksom frågar här, jobbar du på Samhall? Nej, jag får inte för att jag är för intelligent. Alltså, Samhall handlar ju om... Du kan jobba där om du har ADHD. Eller du är blind på ett öga. Du har amputerat ett ben. Vad som helst. Samhall har ingenting med intelligens att göra. Men kvinnan här då. Precis som jag sa. Allting för den här kvinnan handlar om pengar. Bara pengar. Ingenting annat. Allt handlar om pengar. Det är allt hon vill ha. In pengar och allt vad fan det är. Det här är en av de här livesen som hon brukar sitta i, sådana här gnälla lives där hon inte ber om pengar rätt ut, utan hon ska dra någon jävla historia för att människor ska tycka synd om henne. Och det här är någonting egentligen som genomsyrar hela jävla TikTok, men att sitta i ett kök, få frågan om att jobba någonstans, Samhall i det här fallet, nej, jag är för intelligent, ja. Vad bra, va? Hade haft äggstockar så hade jag kvävt mig själv med dem nu. För Samhall är ju anpassat för oss som är lite galen i pannkakan och inte har alla verktyg. För jag har inte ett enda verktyg rätt i verktygslådan. Varför sitter man på sociala medier då? Alltså, man börjar med att hitta på någon sketen jävla lögn. Att man kan inte jobba någonstans för att man är för intelligent. Om man nu är så jävla intelligent, då fattar jag inte hur man kan sitta i den här sitsen i så fall nu. Om man nu är så jävla intelligent. Om man nu också då vet med sig att jag har inte alla verktyg för att fungera någonting. Vad det nu handlar om. Har inte en jävla aning. Förstår inte. Men om man nu vet det på något sätt. Varför sitter man här då? Varför sitter man i en TikTok live då? Om man nu vet med sig att man inte har verktygen för att hantera saker och ting. Alltså det blir värre, tro mig, håll ut. Om det är så att ni inte har dragit en gaffel genom ögat än, jag förstår om ni har det, men håll ut, för det kommer mer. Ja, jag kan ju säga så här, har du läst min dom senaste? Att jag lyckats ta mig in i Swedbanks egna banksystem och plocka ut pengar ifrån Swedbank. Har du läst det? Att jag lyckats ta mig in i en banks säkerhet och plocka ut pengar därifrån. Okej, Jönssonligan. Jag förstod också att hon var dömd för olika saker. Och det är ingenting som jag egentligen bryr mig om. Men Sickan här då påstår att hon har brutit sig in i Swedbanks system och plockat ut pengar. Då undrar jag, vart ifrån har du plockat ut de pengarna? Va? Vart är det, kaffekassan? Är det någon annans konto? Ditt eget konto? Fiffrat. Hur har du... Alltså, ni hör väl att, tycker ni att det här låter logiskt? Låter det logiskt att någon som då ska ha hittat någon jag vet inte, läcka eller något kryphål in i Swedbanks system, den sitter fri. Den är fri här, den är ute i samhället. Någon som är så jävla intelligent att den kan komma in i Swedbanks system. Och om det nu är så att det är, liksom, att det är lite jobbigt med pengar, då är det väl för fan bara att göra en Jönssonligan igen då och dra ut lite pengar därifrån, eftersom du tydligen kan det. Alltså jag fick skicka till mig den här kvinnan för ett år sedan. Och jag drog mig för att göra. Varför? För att hon är huvudvärk. Alltså hon ringer polisen 430 gånger om dagen på folk. Alltså det skyller på olika saker för att människor ska tycka synd om en. Och det är lite så hon gör. Så efter den här videon, tro mig, jag kommer se ut som ett arsel. Det är det jag kommer göra för att det är så synd om henne. Men nu vet vi det att kvinnan här då, som är alldeles för intelligent för att jobba på Samhall, hon har tagit sig in i Swedbanks egna banksystem och plockat ut pengar. Bra, bra jobbat. Så jag är nog ganska intelligent tyvärr. Jag väljer att inte vara det. Alltså känner ni kvinnan som har tagit sig in i Swedbanks banksystem. Alltså självsäkerheten är fan inget problem med det. Det måste vi ge henne.
Men det är bra. Swedbanks banksystem. Så att läs på era läxa innan ni tror. Om du är intelligent så kan grisar flyga. Härligt. Men vet du, jag hjälper dig ut härifrån eftersom du inte verkar vara torr i kalsongen än. Man har ju liksom förväntat att jag ska utsättas för andras missaktning. Och det har jag gjort. Det är tydligt. Jag har så mycket kommentarer skickade till mig. Där andra människor föraktar mig som inte ens känner mig. Jag kan inte ens fylla på min telefon. Så enda gången jag kan svara folk det är när jag är hemma och har wifi. Ja, det här återigen, ni ser att det är klippt här. Men anledningen till att det är klippt här är för att hon pratar om något annat som inte har med saken att göra och som jag inte är intresserad av. Men här handlar det om pengar igen. Lite så här, du vet, undermedvetet. Eller lite underförstått mellan raderna. Tycker synd om sig själv för att människor ska swisha pengar till henne. Ni hör ju då så här. Nej, men enda gången jag kan gå in på min telefon och det här är när jag har wifi hemma. Alltså då så har hon ingen surf då, antar jag, på sin telefon. Men hur svårt är det att fixa? Det är väl bara att göra en Jönssonligan och in på Swedbanks banksystem och plocka ut pengar, eller hur? För att du var ju så jävla intelligent. Alltså det är så mycket skit. Det är så mycket skit från den här människan. Och det, alltså hon sitter dagligen på TikTok. Dagligen. Om det är så att ni skulle gå in på TikTok och söka efter henne och ni inte får upp henne, då har hon tagit bort sitt konto. För man gör så in i de här TikTok-livesen 4-5 gånger i veckan. Man tar bort kontot ibland. Varför vet jag inte. Har aldrig förstått det. Men det kan vara så att ni inte hittar henne just nu när ni ser den här videon. Men ger det 2 dagar så kommer hon dyka upp någonstans. Men det är jävla märkligt. Man har inte pengar för att fylla på sin telefon. Och då tycker jag, då är det bara att köra en Sickan, eller hur? En Jönssonligan och Vanheden och Dynamit Harry och sen in i Swedbank. Jag har fått snus skickad till mig av folk som inte kan snusa en speciell sort eller så. Ja. Jag köpte 30 Pepsi för 69 kronor på Kvantum. Skämt! Du sitter och du sitter och beklagar dig över att du inte har pengar på din telefon. Du kan inte gå in på din telefon, du kan inte göra ditten och datten för att du måste vara hemma. Är det inte bättre att fylla på den telefonen då så att du kan göra saker och ting när du inte är hemma? Nej, vi går och köper fucking Pepsi! Det här är kvinnan, det är så här den här kvinnan är. Hon har på länge med såna här jävla helt, ni hör ju hur bizarrt det låter. Jag har inte pengar till ditten och datten, men vad fan, jag springer och köper 30 burkar Pepsi! För det är ju så jävla nödvändigt, menar jag, eller hur? Jag säger det återigen. Jag tycker du ska göra en Jönssonligan. Alltså, du måste ju... Jag har fastnat för det här. Hon måste ju ha hittat någon typ av kryphål som ingen i hela jävla världen har hittat innan. För hur har man tagit sin Swedbank-system? Hur? Hur? Kan någon förklara för mig hur? Hon har tagit sig in i det här systemet och plockat ut pengar. Och om det nu är så att hon har tagit sig in där, vart har hon plockat pengar ifrån? Det undrar jag. Det är jävligt mycket oklarheter här nu. Eller oklarheter. Det är vad jag har gjort för mina egna pengar. Det är en konsekvens av mitt eget handlande. Att gå upp och handla i affekt. Att gå ut med såna här saker. Och så vidare. Ja. Ja, jag kan faktiskt få fängelsestraff. Jag är dömd till fängelse tidigare. Och jag har inte varit tillräckligt lång tid fri sen senaste domen. Så ja, jag riskerar fängelse. Yes. Jag är dömd från allt, från A till Ö, utom mord. Ja, det här är också någonting. Hon är dömd för bedrägerier och sånt här innan. Ursäkta. Hon är dömd för bedrägerier innan och såna här saker. Bara det borde ju vara en varningsklockor när en människa sitter på sociala medier och vill ha pengar. Alltså, jag har sagt det innan jag säger det igen, för det tål att upprepas. Jag förstår att människor kan hamna i ekonomiska situationer. Antingen att någon annan sätter dig där, eller att du själv sätter dig där i en riktigt taskig sits. Jag förstår det. Och hatten av till alla som faktiskt tar sig ur sådana situationer på egen hand. Människor som den här kvinnan, Kimberly här, hon vill att det ska vara alla andras ansvar. Det är alla andras ansvar att lösa skiten. Och jag förstår inte hur man kan ha så mycket motgångar, många motgångar, ekonomiskt hela tiden. Jag förstår verkligen inte det. Och hon brukar ju dra upp såna här saker. Men alltså, hon har gjort en Jönssonligan in på Swedbank. Och det är hon ju stolt över.
vilket jag tror är riktigt skitsnack. Här är hon också stolt över sina tidigare domar. Det är också någon jävla grej där inne på TikTok att man ska vara stolt över vad man har gjort tidigare i livet. Man ska, alltså, om man skäms, man borde väl skämmas över en sån sak, hur dumt man har gjort eller man har ställt till någonting. Då vill man ju inte prata om det, men människor som hon här, de pratar gärna om det. Lyfter gärna upp hur tuffa de har varit och vatt och slockos och Bloods and Creeps och allt vad det heter. Jämt. Ingen att se det menar jag. Jag hade skämts, men du har förändrats då. Ja, jag har skämts. Jag lever med jätteångest varje dag. Vem har du misshandlat? Ett ex-flickvän och min lilla syster. Ah, gud! Det kommer ju en kommentar där att jag hade skämts. Men jag skäms varje dag. Jag skäms jämt. Jag har jätteångest. Men så sitter man och drar upp det här. Åh, alltså det här är manipulativt. Jag vill att ni ska veta det. Hon är jättemanipulativ. Alltså jätte. Alltså hon är extremt manipulativ. Vi har pratat om andra innan på den här kanalen. Men alltså det här, hon är manipulativ. Alltså ni ska akta er för henne. För att hon trycker i saker fan i skallen på er. Och så tycker ni att det låter helt rimligt. Fast det egentligen inte gör det. För att hon pratar bort det. Det är så hon gör. Och sen drar hon upp sån här jävla skit med vad hon har gjort tidigare av någon anledning. Vilket inte heller förstår vad det har med saken att göra. Jo, eller det är pengar. Nu ska vi gå vidare till nutid. Det här klippet var för en månad sedan. Så ni förstår vad vi har att göra med. Det är en Jönssonligan, det är en Sickan, det är en Dynamit-Harry helt enkelt. Som har tagits in på Swedbanks egensystem. Och hittar på saker och ting som att hon är för intelligent för jobb och vad det nu är. Klippet vi ska titta på nu, det är, jag tror att det är drygt en vecka sedan. Jag tror att det är en vecka gammalt. För att, precis som jag sa, Kimberly har en sjuk dotter. Som gör att de måste besöka sjukhus ganska ofta av olika anledningar. Den här flickan har då opererats för olika saker. Och nu är de då på sjukhus. Då, det här klippet vi ska titta på. Och ni kommer få höra rätt märkliga saker när det, alltså, som inte går ihop. Som, det är inte rimligt. Det är ologiskt. Det är liksom, det finns ingen annan förklaring till en, alltså det finns ingen annan förklaring till än att det skulle vara en lögn. För att människor ska ta synd om dem. Och det kommer ni höra i det här klippet. Åh, Jungfru Maria, vi åker vi. Jag umgås med mitt barn, men det är ni som gör att jag behöver sitta så här. Det är ni som sitter med era fucking jävla lögner. Det är ni som hittar på ert jävla skit. Ingen annan. Det är inte jag som sitter och ljuger i lives. Det är inte jag som ringer och ser till. Vänta här nu. Det här har också lite varit i det tidigare lives. Det är att man glömmer bort vad man själv har sagt. Det är inte jag som sitter inne och ljuger i lives. Nej. Människan så här för en månad sedan sa att hon var alldeles för intelligent för att jobba. Och att hon har gjort en fucking Jönssonligan på Swedbank. Sådana här människor, de glömmer bort vad de själva har sagt. Det där, alltså det finns så mycket content i de här TikTok-livesen som ni anar inte. Men alltså... jag försöker lugna mig lite nu. Hon sa... Förra klippet som är för en månad sedan att hon är alldeles för intelligent för att jobba. Bullshit måste det vara. Det kan inte vara något annat än diarré. Nummer två. Hon är så pass intelligent att hon har brutit sig in i Swedbanks system och plockat ut pengar. Vart ifrån vet det fan vad hon har gjort. Men nu då så tycker hon här då att människor sitter och ljuger i live. Så det gör de säkert. Jag vet inte ens vilka hon pratar om. Men det som är grejen är att hon är på sjukhuset just nu med sitt barn. Att en barnfamilj blir utslängd från ett hotell för att skydda andra familjer. Ja, just det. Det kom... De har varit inskrivna på Ronald McDonald. Och det är ju ett hotell som finansieras av bidragsgivare och ideella organisationer, privatpersoner och sådär. Som gör att när... Du har ett barn som kanske behöver vara inne mycket eller länge, så får familjen tillgång till att bo på det här Ronald McDonald. Och det är ju egentligen för att det ska kännas som hemma och att familjen då ska liksom sitta ihop och de ska vara tillsammans. Det är liksom hela anledningen.
Det som har skett här nu då, det är att människor ska ha ringt dit. Skulle inte förvåna mig om det är så, för att det finns en del människor inne på TikTok som fortfarande dricker bröstmjölk och bor hemma hos mamma i en källare. Så de människorna brukar ringa hos länsstyrelse, polis och skatteverk, jag vet inte, allt möjligt de sysslar med. Men någon har förmodligen ringt dit då, och ja, nu måste de åka ut då, tydligen. De åker ut därifrån, vilket låter jävla, det låter inte rimligt i alla fall. Jo, de måste ju slänga ut oss utifrån att skydda de andra barnen, de andra familjerna. Vad ska de skyddas för? De andra barnen och familjerna ska skyddas utifrån att det blir en hotbild när man ringer då. De har ju till och med kontaktat personalen på hotellets, alltså barn. Förstår ni hur sjukt det är? Okej, okay, så att psyksjuka människor inne i TikTok då har ringt till Ronald McDonald. Jag tvivlar inte på att de har det faktiskt, för det förvånar mig inte. Det som jag tycker är så märkligt är, det är då att människor har ringt och då behöver ni kastas ut, menar du då? Och vad är det för hotbild? Alltså det är ju inte så att ni är fan Breivik, eller hur? Det är inget terrordåd vi pratar om. Så vad är hotbilden av att människor då ska ha ringt? Jag vet att det här kanske blir lite luddigt i era hjärnor, men alltså när det kommer till sådana människor, alltså man vet inte knappt om man ska börja någonstans. Men det här handlar undermedvetet om pengar, tror jag. Återigen, pengar. Och det kommer vi säkert för att de här klippen, jag har inte sett alla, ursäkta, jag har inte sett alla de här, utan jag fick hjälp att liksom ta bort saker så att, ja, skitsamma, jag har redan sagt det här. Så jag vet inte vart vi ska på vägen. För det är bara en som får svara här. Va? Nej, men nu. Nu står Jupiter i linje med Mars. Vi måste ut härifrån för att det är en hotbild. Det är en hotbild. Men en av oss får sova. Så om en försvinner av er två, om en lämnar det här hotellet eller sjukhuset, vad det nu är, nu börjar det bli lite oklart här, då menar du att hotet då, hotbilden skulle minskas eller helt försvinna då, om en av er lämnar? Ja, för det låter ju så jävla rimligt, eller hur? Alltså jag kan säga, det är mer rimlighet i fan algebra och ekvationer än vad det är det här. Ja, tyvärr så säger jag sanningen. Alltså, det finns ingen anledning för mig. Du kan väl göra Jönssonligan då, eller hur? Kan du inte göra en Jönssonligan in i deras datorsystem? För om du kommit in i Swedbank, om du har tagit in i Swedbank, då kan du ta in det. Du kan ju komma in vart som helst, Pentagon, Area 51, du, fan, överallt kan du ta det in. Om du har tagit in i Swedbank, du vill bara köra en liten Jönssonligan in i deras system också. Och så är det klart, eller hur? Du vill bara blocka alla människor som ringer. Nej, det här tror inte jag på. Det här är skitsnack. Det här är ren skitsnack. Det här är tycka synd om mig live igen. För Kimberly har ofta sådana lives där hon tycker synd om sig själv. Människor kommer då agera på känslor och de kommer skicka pengar. För bara det faktum att, jag vet inte om det är 2022 eller 2023, så hade hon en årsinkomst på ett par hundratusen i alla fall. Vilket är ändå bra. 200-300 000. Låt det sjunka in lite, men hon behöver fortfarande pengar. Nej, båda får inte sova här. Det är bara en som får sova här. Alltså gå, Peter, gå till receptionen. Du måste ju stoppa att de kan ringa hit. För de har ju ringt hit 4 samtal redan till och försöka få ut. Vad du verkar ljuga här nu! Bipet som kom, det är när hon säger sin dotters namn. Men fan vad hon måste ljuga nu, Peter, måste gå till receptionen nu. Du måste stoppa dem från att ringa hit. Hur ska ni stoppa människor från att ringa? Vad är det här för skitsnack? Hur ska Peter ska gå till receptionen och stoppa dem från att ringa dit där ni är? Hur ska Peter lösa det? Är det Peter som ska göra en Jönssonliga nu då, eller? Alltså jag misstror inte att människor från TikTok har ringt. Det gör jag inte, för det är så det fungerar där inne. Det är fan sinnessjukt, det är som en mentalsjukhus utan personal. Men jag undrar vad Peter ska göra. Hur ska man stoppa människorna från att ringa till den platsen ni är på? Det vore ju väldigt intressant. För återigen, du kan det här. Kör en Jönssonligan. Du gjorde det på Swedbank, gör det på sjukhuset också. Vi får inte ens
vara här. Men fortfarande oklart vad hotbilden skulle vara. De upplever det vara en hotbild, personalen. Inte jag, personalen. Personalen tror att folk är på väg till hotellet till och med. Det är personalens bedömning. Jag kan inte göra någonting åt personalens. Men vad har de bedömt det på? Vad har de bedömt hot? Om människor ringer... Alltså för det första så är jag ganska säker. Nu har jag jobbat på sjukhus just, men jag jobbade inom psykiatrin. Om någon ringer från ingenstans, det är inte så att du bara får lämna ut och säga, de är här. Jag undrar, vad är hotbilden och vad kommer den ifrån? Menar du att personalen har gjort en bedömning? Personalen har gjort en bedömning att det finns en hotbild över alla andra som befinner sig där. För att människor har ringt. Det låter ju inte rimligt. Det finns ingen logik i det här. Personalen upplever att det är en hotbild. Personalen upplever att den... Jag säger det. Fy fan! Agerande eller personalens tänkande, förstår ni? Om personalen gör den bedömningen så är det deras val. De har kontaktat styrelse och allting och styrelsen har valt att göra på det här sättet och då blir det så. Va? Så de hade ett akut styrelsemöte? De bara körde ett akut styrelsemöte? Vad pratar du om? Det är en hotbild, säger du. Personalen har gjort en bedömning. Men sen har de också kontaktat styrelsen. Så styrelsen, de körde ett akutmöte på grund av samtal så körde styrelsen ett akutmöte. Alltså det är mer akut. Alltså vi har fler akutmöten i min bostadsrättsförening, för fan. Det här stämmer ju inte. Det är ju inte rimligt, för fan. Varför skulle det kallas in och styrelsen ska göra bedömning? Eller personalen har gjort en bedömning av att det finns en hotbild. Men en av er får sova där. En av er får vara där. Det är bara det är ju liksom, fan, diarré rakt igenom. Det är som att springa in en betongvägg. Hotbilden försvinner ju inte bara för att en av er lämnar då. Och sen så kommer styrelsen in mitt i alltihopa och kör ett akutmöte. Alltså, tungan måste vara svart på dig, kvinna. Ja, men en får vara på sjukhuset. Lyssnar du inte så behöver du inte vara här inne. Så enkelt är det. Det finns en hotbild överallt ihopa. Och så sitter man bara lite och sig tillbaka. Low key, trycker en riskaka. Ja, jag förstår fortfarande inte det här. Jag blir så frustrerad. Jag visste att jag skulle bli det på något sätt också. Det är därför jag inte lyfte upp den här kvinnan, tror jag. Vi gör det här tillsammans nu. Nu tar vi det här lugn och ro tillsammans. De befinner sig på ett sjukhus just nu. Och de har också varit på ett hotell. Människor, psyksjuka människor ifrån TikTok har ringt. Det tvivlar jag inte på en sekund. Nummer tre. Personalen då upplever att det är en hotbild. Därför så måste en av dem lämna. En av dem måste lämna. Ja, okej. Okay. Sen då. Ta styrelsen kopplat in och haft något jävla akutmöte. Jag skulle kunna köpa att psyksjuka människor från TikTok har ringt. Jag skulle kunna köpa att personal upplever en hotbild. Kanske, absolut. Jag skulle eventuellt kunna köpa att... styrelsen att möte. Det jag inte förstår är varför en av er skulle få stanna kvar då, om det nu är en hotbild. För att hotbilden blir ju inte mindre. Alltså, det är ju där det inte går ihop. Det är ju där klipps den här röda tråden. Nu har det inte funnits en röd tråd genom hela den här jävla videon oavsett, men det... Hallå. En förälder får sova här. Ja, det är riktigt sjukt som mina. Det här är min mat. Nej, nu. Men, jag måste dricka lite. Jag blir helt svett. Jag får fortfarande inte ihop det här. En av dem får stanna kvar. En av dem.
Men blir hotbild, är det mindre hotbild då? Är det mindre risk för hot eller? Alltså jag kan säga så här, jag anar att det saknas hjärnkällor här. Så jag vet inte. Jag vet inte om ni bara går ut ifrån sjukhus med era barn. Jag har ingen aning. Om ni gör så när de är sjuk. Jag tänker då inte riskera mitt barns hälsa med att gå ut härifrån. Bara för att... jobba lugnt som Lina. Ja, men det är spännande. Alltså om jag hade suttit i den här situationen då, jag ska förklara varför jag tror att det här är ren diarré och att det här är ännu en gång då jakten på pengar. Om jag tillsammans med, ja, nu vet jag inte om Peter är en man eller en fru, kvinna, inte en jävla aning, men om jag hade suttit där med Peter, om jag och Peter hade varit tillsammans och så är det en hotbild, jag hade ju fått panik. Liksom, ska jag behöva lämna mitt barn här nu? Panik! Inte fan när jag sitter low-key och käkat riskakor. Hon sitter i TikTok-lär och käkar riskakor. Och pratar om den här situationen som att ja, det är en vanlig dag på jobbet ungefär. Jag hade haft panik. Jag hade haft panik om någon av oss hade behövt lämna. Men jag är så tacksam att personalen ändå står bakom oss och gör en anmälan allt. Men vi är inte utslängt från ett sjukhus, vi är utslängt från hotellet för att det är en hotbild, för man har hotat att man ska komma dit. Man har ringt personalen på hotellets barn. Ja, man har gått så långt att man har kontaktat personal på hotellets barn. Och då gör de bedömningen att vi inte kan vara kvar för att det riskerar de andra familjerna säkerhet. Men vad så säkerhet? Jag fattar. Alltså, Jag fattar inte. Jag förstår inte. Vi kan inte vara kvar. Ja, men menar ni att nyss var det ju en förälder? Och vem är det som får vara kvar och vem måste åka? Vem är det som är... Det här handlar om pengar. Det här handlar om pengar för att... Varje gång hon har live så är det alltid någonting kring det ekonomiska. Även om hon inte säger då rätt ut att hon behöver pengar. Men... Nej, jag får inte ihop. Nej, men alltså... Det är en... Personalen står bakom oss och det är jag glad i. Men ja, men vi får inte sova. Nu får vi inte sova här. Förut var det en som fick sova. Nu får vi inte sova. Svårt att hålla reda på längre idag. Det är så det kan vara. Nu ska jag veta lunsan. Jag har suttit på en rättegång. Det här händer under tiden jag sitter på en rättegång. Och nu ska de ringa och kolla om vi är utkastade. Varsågod, do it. Jag har fyllt hela bilen med våra grejer. Så att, ja. Varsågod. Men vad fan! Nu drar man en Coca-Cola helt jävla laid back också. Och vad då fyllt hela jävla biljäveln med grejer? Jag har fyllt våran bil med våra grejer. En av dem fick ju för fan stanna nu. Va? Så du har tömt hela jävla bohaget på det där hotellet. Skickat in i min biljävel. Men en av er får stanna. Den är för dyr att kasta. Så jag kastar inte den. Det här går ju inte. Det är inte rimligt. Det här är inte rimligt. Först sitter man low key och trycker i en jävla riskaka. Sen så dricker man en cola. Sen så har man fyllt hela bilen med grejer. Jag har fyllt hela vår bil med våra grejer. Men en av er fick ju stanna nyss. Du sa ju det. En av er får stanna. Varför har du fyllt en hel bil med grejer? Ja. Nej. Jag kan redan berätta svaret. De kommer inte ens att berätta det för de här människorna.
Tyvärr. Vad händer? Jo, Lilian, de har sett till att vi har blivit utkastade från hotellet. För de har ringt dit, påstått att de är jag. Man har kontaktat personalens barn för att få reda på om vi är där eller inte. Så personalen har kontaktat då styrelsen och allting och sagt att vi är tvungna att avlägsna oss ifrån hotellet. Alltså vi blir utkastade för de andra barn och familjernas säkerhet på hotellet. Påstår du att det är de som ringt nu? Jag har underlag på att det är de som har ringt. Vi har suttit med polisen på då Ronald McDonald hus nyss. Nej men snälla, nu kom på först är det personal, sen är det fucking styrelsen. Nu kom polisen in mitt i alltihopa. Men vad bra då, Sickan, eller hur? Någon har ringt, utgett sig för att vara henne då, för att vara Kimberly. Men det borde ju inte vara någon svårighet för henne att köra en fan i en Jönssonligan för att ta reda på vilka det är också, i och med att hon kommer in i Swedbank-system. Alltså, det här är så motsägelsefullt. Det här talar emot sig själv. Hon talar emot sig själv. Först ska en förälder stanna, sen ska båda ta med fan ut därifrån. Sen har styrelsen varit på något jävla krismöte. Nu kom polisen i mitt i alltihopa. Det här är för att tycka synd. Det här är för att hon vill att ni ska tycka synd om henne. Det här är det. Det är så här. Alltså jag har sett, jag vet inte hur många videoklipp jag har sett. Jag har sett massa så här, jag hittade någon YouTube-sida där det låg mängder som jag fick skicka till mig där. Jag tittade. Alltså, det här handlar om pengar. Allt det här handlar om pengar. Precis allt. Allt handlar om pengar. Och anmält det här. Så att jag vet det. Jag påstår inte, utan jag vet. Så att vi har inget hotell. Jag fick tömma det. Hej TK. Jag svarar dig här TK. Vi är utkastade från hotellet för man har suttit och ringt i hotellet. Man har ringt hotellpersonalens barn och frågat om vi är där, om de jobbar och så vidare. Så hotellet har gjort en bedömning att det är risk för andra barn och familjer eftersom att de hetsringer till hotellet. De ska ringa hotellet nu igen för att kolla att vi är utkastade. Ja, så går det till TK. Mm. Där kom det igen. Jag förstår fortfarande inte vad hotbilden är. Jag gör faktiskt inte det. Jag kommer inte på det. Vi tar 5 sekunder och så tänker vi. Är det någon som har kommit fram till vad hotbilden är? Nej, för det finns ingen hotbild. Alltså jag tror henne när hon säger att människor har ringt. Det gör jag verkligen. Helhjärtat tror jag på henne i det. Jag tror att människor har ringt. För att som sagt, människor där inne, det är psyksjukt för fan och håller på och ringer socialtjänst, länsstyrelse och allt vad det är riktigt hjärndött alltså. Men jag förstår fortfarande inte vad hotbilden är. Var skulle den ha kommit ifrån? Menar de att hotbilden då, det har blivit en hotbild för att någon har ringt till hotellet? Eller? Vad är GV när vi behöver honom? Så skulle vi kunna säga så här, va? Att det kanske rör sig om skrumpjärna. Tror att hon lider av mytomani där. Så skulle kanske behöva en lobotomering som kanske kan tala sanning någon gång. Va? Så att jag bryter ihop för att de säger att vi skulle bli utskrivna idag. Men här är mitt barn. Jag har inte lagt räckgrejen, men jag har sett bilden. Hennes barn är nyopererat, vill jag bara säga. Nyopererat. Hon visade bild på hennes dotter. Vilket, alltså, jag ville kräkas i min mun av den anledning. För att jag, det enda jag kände var när jag såg det var att du vill bara ha, det är bara pengar. Nu vill ju du att människor ska tycka synd om er. Därav visar du ditt barn. För att hon är enormt duktig på att spela på andra människors känslor. Och precis som jag sa, hon är manipulativ. Hon har talets gåva på det sättet att hon faktiskt får människor dit hon vill. Men sen är det också så, hon är ju en Jönssonligan, en Sickan. Så jag menar, det är kanske inte så konstigt heller. Men att hon visar bild på sin dotter, en nyopererad. Det var hemskt att se faktiskt, måste jag säga.
För det bara skrek om att tyck synd om mig. Det här är situationen jag sitter i, tyck synd om mig. I och med att hon använder människor runt omkring sig för att... Ja, ni som tittar ska tycka synd om henne. Ser inte. Ja, visst kan vi boka till rum, men vi har inte råd med det. Tyvärr, så har vi inte det. Nähä. Vi har inte råd för det. Nej, men det behövs inte. Du vill bara köpa ett tält. För du har ju fyllt hela bilen med grejer. Vad fan du har fyllt... hela ert bohag är bilen fylld med. Jag försöker fortfarande. Jag har fastnat vid två saker. Det är Swedbank och det är hotbilden. Jag har fastnat där. Jag kommer inte vidare. Jag sitter fast här inne. Swedbank och hotbild. That's the fact. Det är den rara sanningen. Självklart den största frågan. Hur ska vi förvara? Ska vi hyra in dem i en garderob? Om man vill... Ja, det. Jag får sova här, men inte hennes pappa. Jag kan inte visa mer. Man ser i dina ögon att du inte mår bra av detta. Du är stark. Kom ihåg det. Nej, jag mår inte bra alls. Alltså, jag har gått ner 10 kilo på mindre än 9 dagar. Ja, där sprack sista hjärnan, kan jag säga. Den sista hjärnan som jag hade, den sa tack och godnatt, kan jag säga. Jag har gått ner 9 kilo på 10 dagar. Vadå 9 kilo på 10 dagar? Vart har du gått ner de 10 kilorna? Vart? Åh! Det här är så sinnessjukt. Och ni hör ju liksom att... Det är bara det här, tyck synd om mig. Vi har blivit utkastade. En av oss får sova här. Sen får ingen sova där. Sen är det bara hon som får sova där. Varför får inte Peter sova där för? Vad är det med Peter? Alltså, i min värld, i och med att det är du som sitter i lives, så hade det ju varit mer rimligt att Peter får vara kvar. För att det inte är han som har liven, det är du som har liven. Så du borde ju vara den som skapar det här, den här hotbilden då, som tydligen ska finnas över det här hotellet. Åh, jag kan säga så här, kära vänner, det finns mer. Se det här lite som en förrätt till själva buffén. Det finns mycket mer att ta i och mer som är så jävla sinnessjukt. Det här, alltså, lögner som gör att man vill krypa i skinnet och liksom dra en gaffel i pannan. Det var allt för dagens video. Fram tills vi ses nästa gång. Ta hand om er, sluta ljug. Puss och kram.